nu här sitter ni kortat upp. Nej, det finns på den här. Just i handen. Ja, duktig på det. Nej, jobbigt. Duktig på det. Du känner steget och sen det växer någonting här framför sig. Kom nu, nej. Så, duktig. Detta här. Nu är det kommit åt muskler som är värda. Och så töster. Så, duktig. Nej. Det är så. När han ska uppleva det så behagligt på samma sätt. Enkel. Det här är jobb. Negativ reaktion i jobbet. Det här är för här. Nu gör det ingenting. Och vad är det där för att påminna vid behov? Han behöver inte tuffa. Det är bara lite här. Ansträng de här musklerna tillräckligt. Så kommer man kunna bära sig så här i fötterna. Här hinner jag också med släppa efter och säga just där. Så låter jag dig fri. Så, duktig på det. Så, nu. Sätt vi trycker på den och vi träffar på. Så, går vi igen. Kika, flytta undan lite, så kommer det snabbt in i samlingen. Jag slänger det som det här. Flytta här. Så. Har jag samma hjälp på han när jag flyttar min överkropp till lite högre hastighet. Det är ungefär som du springer framåt. Så säger du med vikten. Nu ska vi gå framåt. Minska lite och så. Vikten. Det andra är alltid samma. Tappa sig. Värdelöshet. Flytta. Samma sak. Ja, riktigt på det. Flytta. Lösgör dig. Kom. Riktigt pojk. Där är det lös. Låt han göra det själv. Påminner honom bara nu och ställ lite mot mig. Vänster känkel löser det här. Jobbigt. Duktig pojk. Nej. Du påminner dig. Inte så mycket hjälp. Lös här. Boken är lite. Vänster känkel kommer. Nej. Vänster känkel löser det här. Kom. Duktig. Så, när han är rätt. Han mår bra, han säger. Jag mår bra. Och låt han göra det här själv. Du är bara där när han är rätt. Du påminner honom. Fel reaktion är jobbig. En positiv reaktion är lätt. Duktig pojke. Håll lös. Nej. Jag är bara där. Följ med och passa det att gå rätt. Ja. Det är lite jobbigt. När han flyttar ut så betyder det att han mår inte dåligt. Det är bara ren utla det här längs mellan hjälpen. När han gör sitt bästa